Stefan Lundin, sportchef i Svensk Elitfotboll och arrangör av Tipsit Trophy. Jag tänkte höra lite med dig vad du har för intryck från årets turnering. Så vanligt goda tycker jag. Man kan väl säga att standarden på lagen är väl ungefär som tidigare. Det som sker tycker jag är att de svenska lagen blir allt bättre. Överlag så ser man att Falkenberg, för att ta ett exempel, som kanske tidigare tillhör de här lagarna som hade problem och hamnade i rankingen 18-24, någon 15-24, så de idag, det syns att de har utvecklat sin verksamhet. Det gäller överlag på de svenska klubbarna, måste jag säga. Tror du att en turnering som den här kan också påverka landslagsverksamhet till exempel, alltså kvaliteten? Ja, självklart. Alltså, många bäckar små skulle jag säga. Och det här är ju, syftet med detta är ju att våra 17-åringar, tyvärr är det bara 12 av klubbarna som kan vara med, men vi skulle vilja ha bli fler som skulle kunna vara med. Men nu har vi de 12 klubbarna som är med och deras spelare får en i många fall helt avgörande erfarenhet av internationell fotboll i sin åldersklass. De får dessutom spela inför mycket publik som får, vad är det för någonting så att säga. Det är många delar i det här som gör att det är en väldigt nyttig turnering för många spelare. Du nämnde Falkenberg, finns det någonting annat sådär i årets turnering som sticker ut som du tycker är extra kul? Ja, överlag en kvalitetshöjning tycker jag. Alltså BP såg otroligt bra ut och Kalmar, de två andra de är väldigt duktiga. Jag tror att man ser de här U21-framgångarna vi har nu och även då U17-VM för något år sedan här drygt. Det är en del av, det här är en pusselbit i de framgångarna. Jättestort tack. Ja, tack så mycket. Så.